Hej allihopa och varmt välkomna till denna sista dag av Framtidsveckan här på Campus Helsingborg. Framtidsveckan pågår just nu på hela Lunds universitet och består enkelt uttryckt av att våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen och frågor. Man brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver väl informerade medborgare. Därför vill jag rikta ett särskilt stort tack till er som står bredvid mig här för att ni har tagit er tid att komma hit idag och dela med er av er kunskap och er erfarenhet. Jag vill också hälsa er varmt välkomna som följer oss just nu från era hemmakontor, fysiska arbetsplatser, från andra universitet eller kanske andra kommuner. Jag vill också hälsa er varmt välkomna som sitter här med oss i lokalen. Och innan jag lämnar över till de som ni egentligen har kommit hit för att lyssna på så ska jag bara dra lite praktiska saker när det gäller möjligheten att ställa frågor och interagera med de här fantastiska personerna bredvid mig. Och då är det så att ni redan nu kan ställa era frågor i Zoom via Q&As och de modereras av Cecilia Nygren som sitter här bredvid oss. Ni kommer också kunna ställa frågor här i lokalen, men vi gör det efter eran dragning. Och de som står bredvid mig här är Susanne Ivarsson, professor, och Lisa Ekstam, docent i arbetsterapi vid Institutionen för hälsovetenskaper och The Center for Aging and Supportive Environments, CASE, vid Lunds universitet. Med mig har vi också Annika Andersson som är omsorgsdirektör på vård- och omsorgsförvaltningen vid Helsingborgs stad. Och med de orden så lämnar jag över till er. Varmt välkomna. Tack så mycket, Sanna. Det är jag som ska börja och ge en inledning till den här sessionen. Det handlar om samverkan för ökad kompetens i äldreomsorgen. Vi kallar det här initiativet Försök äldre. Och det är en samverkan då mellan medicinska fakulteten vid Lunds universitet, Campus Helsingborg vid Lunds universitet och Center for Aging and Supportive Environment som nämndes, som är ett tvärvetenskapligt forskningscentrum som engagerar forskare vid fyra olika fakulteter vid universitetet och då med Helsingborgs stad. Bakgrunden till det här initiativet är på en väldigt övergripande nivå den åldrande befolkning och de utmaningar som det innebär för välfärdssektorn och med fokus specifikt på äldreomsorgen. Inom äldreomsorgen så finns det en väldigt låg andel av legitimerad hälso- och sjukvårdspersonal. På riksnivå så är det under 10% av den totala personalstyrkan. Och när vi pratar om legitimerad hälso- och sjukvårdspersonal så är de största yrkesgrupperna sjuksköterska, arbetsterapeut och fysioterapeut. Äldreomsorgen är ju en väldigt komplex verksamhet och det är ett ökande behov av hälso- och sjukvårdsinsatser. Det är ju så idag, som de allra flesta av er känner till, att inte nog med att den åldrande befolkningen blir allt fler personer, men det ger ju den typen av effekter att de som behöver vård och omsorg och som behöver bo i vård- och omsorgsboende idag är betydligt sjukare och har mer krav och behov av hälso- och sjukvårdsinsatser än det var bara för 15-20 år sedan. Och detta blev ju väldigt tydligt i samband med pandemin, att när man blir allvarligt sjuk så ställer det väldigt stora krav, inte minst på äldreomsorgen. Det innebär att med en så låg andel hälso- och sjukvårdsutbildad personal med legitimationsyrken så finns det otillräckliga förutsättningar för att införa evidensbaserade åtgärder. De legitimerade hälso- och sjukvårdsanställda, de har ju i grunden en akademisk utbildning och det pågår mycket forskning inom området. Det är inte så att det fattas forskning inom det som har relevans för äldreomsorgen. Den stora utmaningen är att ha verksamheter i kommuner som innebär att man också kan omsätta de här åtgärderna i praktisk verksamhet. När vi pratar klinisk forskning, då är det en utmaning på den akademiska sidan när det gäller medicinska fakulteter, att då genomförs den till största delen inom regionernas hälso- och sjukvård. Och det är inte så många forskare som är anställda inom, det är rent av väldigt få, som är anställda inom den kommunala delen av hälso- och sjukvården. Och det innebär som en konsekvens att det är en avsaknad av forskning som är integrerad i äldreomsorgens praktiska verksamhet.
Så med detta som bakgrund så började vi föra diskussioner ifrån CASE, Center for Aging and Supportive Environments, och ledningen för både medicinska fakulteten och för Lunds universitet för nu 1,5 år sedan. Eller 2 år sedan är det nog, om man ska vara noga med tiden. Och hade redan tidigare väldigt goda kontakter och pågående samarbete med Helsingborgs stad. Campus Helsingborg ligger ju fysiskt här i Helsingborg, och med det sagt så är ju Campus Helsingborg en väldigt naturlig mötesplats för den här typen av initiativ. Medicinska fakulteten vill verkligen etablera ett starkare samarbete med den kommunala hälso- och sjukvården inom utbildning på olika nivåer, men också när det gäller forskning och innovation. Och CASE är väl etablerad forskningsmiljö där vi har mycket forskning som pågår som har hög relevans för kommunal verksamhet. Så med det sagt så kom vi till det läget där vi fick möjlighet att få ekonomiskt stöd från medicinska fakulteten och också för Campus Helsingborg. I samma process så sökte vi medel från ett av de svenska forskningsråden, från Forte, och fick 1 miljon kronor för att också kunna bedriva forskning i anslutning till det här initiativet. Och vi startade då initiativet i januari 2021. Vi skrev också en debattartikel som publicerades i tidningen Dagens Medicin. Där ni känner igen på den här bilden 2 av oss som står här idag. Jag själv och Annika Andersson. Och också då nuvarande dekanus för medicinska fakulteten Kristina Åkesson var undertecknare, och också Charlotta Johansson som är rektor här för Campus Helsingborg. Och där beskrev vi i den här debattartikeln under rubriken Forskningen når inte ut i kommunernas praktiska verksamhet i princip den bakgrund som jag nu har gett här väldigt kort. Det är inte så att det inte har satsats på äldreomsorg och utveckling under många års tid. Det satsas mycket pengar på forskning inom äldre och åldrande från forskningsråden. Och det har också satsats väldigt mycket direkt ifrån regeringen i form av det som kallas stimulansbidrag. Det man kan tycka där är både intressant och på sitt sätt anmärkningsvärt är att de här 2 processerna pågår lite grann som i 2 separata silos, även om det naturligtvis finns exempel på samverkan. Men om vi då tittar på vad regeringen har gjort i termer av statliga stimulansbidrag som går ut direkt till kommunerna, så uppgick de till totalt 20 miljarder kronor under perioden 1996 till 2016. Så man kan ju inte heller påstå att man inte har satsat. Därefter så har det kommit ytterligare miljarder, och inte minst nu i samband med pandemin. Om vi tittar på vad man har satsat på, så är det på kompetensutveckling, säkrare vård, bättre samordning mellan huvudmännen med det övergripande syftet att främja kvalitetsutveckling. Målgruppen har vanligen varit äldre med behov av insatser från både kommunen och regionen, och med fokus ofta på de mest sjuka äldre. Och det har också funnits flera satsningar enbart riktade till personalen. Och det finns sådana satsningar idag också som är aktuella, men då är fokus framförallt på den stora och jätteviktiga gruppen undersköterskor. Men väldigt lite satsningar som handlar om att stärka kompetensen och förutsättningarna för att arbeta evidensbaserat med fokus på den legitimerade hälso- och sjukvårdspersonalen. Det har också gått till tidsbegränsade satsningar och projekt. Och jag vet ju att du, Annika, har sagt att det där är inte så enkelt, för det är bra att det kommer pengar, men ofta ska vi ju använda dem till saker som kanske inte är just i vårt fokus just nu, och framförallt inte inom den korta tidsperiod som står till vårt förfogande. Det som är väldigt intressant ifrån den här sammanfattande analysen som är gjord av Äldrecentrum i Stockholm 2016, det är att trots att det är så här mycket pengar, man kan inte dra några som helst säkra slutsatser varken kring effekterna av stimulansmedlen eller om hur stimulansmedel framöver bör utformas. Så det innebär också att när projekten har tagit slut så har oftast en eldsjäl slutat som var projektledare, och sen börjar man kanske om igen på någonting liknande om några år. Det som står i den rapport som det här bygger på, som jag just har redogjort för, det finns avslutningsvis några goda råd när det gäller den här typen av satsningar. Det är viktigt med dialog och lyhördhet i planeringen. Man måste förankra och tydliggöra syftet redan i starten. Bygga nätverk och relationer i genomförandet. Lära av det som görs. Ge förutsättningar för utvärdering och fortsätta. Utveckling har aldrig något slut. Men det står också så här att det man har lämnat efter sig är egentligen en massa utbrunna högar av kol när elden har falnat.
från en annan rapport som är från Västra Götalandsregionen som är väldigt lik, där satsningen är väldigt lik den som vi nu är inne i här i Helsingborg. Det är att man identifierar framgångsfaktorer. Att arbetet grundar sig i behov hos de som arbetar med frågorna. Att arbetet är angeläget och något som verksamheten och medarbetarna verkligen vill arbeta med. Att arbetet är rimligt. Man kan avgränsa arbetet och genomföra aktiviteter med god kvalitet. Och även här, arbetet måste vara långsiktigt. Så med det lämnar jag över till Lisa som är processledare för projektet, för initiativet Sök äldre. Varsågod. Tack så mycket. Och jag tänkte att jag skulle prata lite mer om de praktiska aktiviteterna som vi gör i projektet för att uppnå målet som är att utveckla och implementera evidensbaserade, hälsofrämjande och förebyggande samhällsinsatser för att stödja ett aktivt och hälsosamt åldrande. Så vi vill ju liksom förbättra för den åldrande befolkningen, för befolkningen i framförallt här nu då i Helsingborgs stad. Och den första utmaningen vi har att ta tag i är vad menar vi inom akademin och vad menar vi i Helsingborgs stad, den legitimerade personalen med evidens? Har vi en gemensam bild av vad evidens är? Om vi tittar på Socialstyrelsens modell här, den evidensbaserade modellen, så består evidensbaserad praxis av flera delar. Det är inte bara den bästa tillgängliga kunskapen utan det ska också utgå från personens erfarenheter och önskemål och de kontextuella omständigheterna och framförallt men också den professionella expertisen. Men hur väger man de här tre delarna är någonting som vi måste liksom hitta en gemensam plattform för. Det här är en bild som visar på dels på att det nya är bättre, att den nya kunskapen är bättre. Men det är också viktigt att utveckla ett kritiskt förhållningssätt till ny kunskap. Den visar också på att vi ofta har fullt upp med det vi redan gör så att vi kanske inte alltid har tid att stanna upp och reflektera och ta till oss ny kunskap. Bara nyfikna, vad har vi för arbetssätt i vardagen när vi träffar patienter för att liksom, ja, fundera hur tar jag till mig ny kunskap och gör vi rätt saker? En annan utmaning i samverkansinitiativet är att vi ska skapa hållbara strukturer kring samverkan. Så vi började som Susanne sa nu i januari 2021. Och vi har satt ihop en styrgrupp med representanter från Campus Helsingborg, från medicinska fakulteten, från vård- och omsorgsförvaltningen och från KIS. Vi har också en tvärvetenskaplig forskargrupp som jobbar i projektet, eller i samverkansinitiativet. Vi har satt ihop en samverkansgrupp för att få mer externa perspektiv på frågan så att det är relevant det vi jobbar med utifrån ett samhällsperspektiv. Och vi har en arbetsgrupp som ansvarar för genomförandet av aktiviteter. Och några av de aktiviteter, eller vad gäller genomförandet av aktiviteter, så tänker vi att det här måste liksom göras på många nivåer. Och då har vi börjat i en uppstartsfas med kartläggning och att vi tittar på behov och förutsättningar hos personalen i vård- och omsorgsförvaltningen. Vi tänker också att vi ska satsa på utbildningsinsatser på flera olika nivåer och också att det då är viktigt att skapa strukturer och nya forskningsfrågor för den här långsiktiga samverkan. Och jag tänkte gå in lite mer i detalj på ett par av aktiviteterna. Nu säger jag nog inte allt som står här på, men vad vi har genomfört hittills är att vi har haft dialogmöten med sjuksköterskor, arbetsterapeuter, fysioterapeuter, men också med chefer och undersköterskor med fokus på hur ser kompetensutvecklingen ut idag, vad har man för förutsättningar för kompetensutveckling, hur ser man på evidensbegreppet och hur jobbar man med det idag. Och här har vi också sett att det är väldigt viktigt att man har en förankring med cheferna för att få folk att komma på de här dialogmötena.
Det här kommer resultera i att vi snart kommer skicka ut en enkätundersökning, för dialogmötena är kvalitativt och där når vi inte så många, så vi vill nå all legitimerad personal i en enkät med inriktning på samma frågor. Vi har också vi håller också på att utveckla en kurs. Den ska dras eller godkännas nästa vecka. En kurs i gerontologi och geriatrik på avancerad nivå. En kurs som vi tänker att vi ska ge här på Campus Helsingborg hösten 22. Och det är en fristående kurs på avancerad nivå. Och en styrka med den kursen är att de här dialogmötena som vi har haft, där har vi kunnat liksom vaska fram vad har personalen i Helsingborgs stad för behov av vidareutbildning eller kompetensutveckling. Så vi har liksom skapat den här kursen utifrån de behoven. Men det är ju självklart en kurs som är öppen för alla, inte bara för folk i Helsingborgs stad. Så sök den till våren. Vi håller också på, vilket är jättehäftigt, att rekrytera en kommundoktorand. En doktorand som kommer att vara anställd 50% och jobba kliniskt på ett vårdboende och vara doktorand på halvtid. Och det är också ett sätt att då knyta ihop liksom forskningen och praktiken. Och vi vill också väldigt gärna få till etablera förenade anställningar, något som finns mer av i regionen. Det finns inte i kommuner idag, så där behöver vi titta lite på förutsättningarna för det. Men, och det är att man då har en anställning på universitetet som lektor, men också finns i det praktiska arbetet ute i en verksamhet. Så en av de största utmaningarna är väl, precis som du sa, att se till att det här blir en långsiktig samverkan, att det inte bara blir liksom ett kortsiktigt projekt, utan att nu att man håller ut och fortsätter långsiktigt framåt. Mm. Och det är väl viktigt att du säger det, Lisa, för vi har ju pratat mycket om det här att vi vill egentligen inte kalla det för projekt, även om det är det ordet som kommer snabbast i våra munnar, för att vi ser att det här är ett samarbete som är viktigt och som ska kunna sträcka sig över lång tid. Ett projekt har en annan klang, tycker jag. Det är liksom en början och ett slut. Och jag tänker på det du säger då, Susanne, när man ser de här 20 miljarderna, hur lite skillnad det har gjort i verksamheten, så tänker jag, för mig blir det viktigt att jag liksom i min organisation pratar om att det här är ett samarbete vi har och varför det är viktigt och inget projekt. Så är det väl. Men det är klart att utifrån våra utmaningar som ansvarig för vård- och omsorgsförvaltning, om man tittar på de demografiska utmaningarna som finns inom äldreomsorgen, vi pratar om fler äldre och yngre och färre som finns i arbetsför ålder. När vi omsätter de beräkningarna i Helsingborg så handlar det om en volymökning fram till 2035 på ungefär 49% fler äldre som ska insats av oss. Och då är det ju viktigt att vi gör rätt saker. Så förutom den här demografiska utmaningen så är ju min bild att förväntningarna hos invånarna hela tiden ökar. Nya generationers äldre vet mer, har högre kunskap och på det viset också har större förväntningar på oss och vad vi gör. Och att vi gör, har erbjuden kvalitet i det vi gör. När vi då ska ta hand om så många fler och vi vet att vi har rätt stora pensionsavgångar, så blir ju hela kompetensförsörjningsutmaningen jättestor för oss. Hur ska vi kunna rekrytera medarbetare med rätt kompetens för att kunna tillgodose de här stora ökade behoven? Och min målbild är att vi i vård- och omsorgsförvaltningen Helsingborg ska vara en vård- och omsorgsförvaltning som ligger i framkant på riktigt. Och när jag pratar om på riktigt så handlar det inte bara om att göra fräcka saker och jobba med innovation och framtidsfrågor på det viset, utan det är liksom balansen med att ha en god ordning och jobba systematiskt med vårt arbete, att verkligen veta att vi, de insatser vi gör och på de arbetssätt vi använder har en evidenspraktisk forskningsgrund, så att vi vet liksom att det har ett stort värde att göra nytta. Och när jag då pratar om det här så brukar jag säga att det är viktigt att vi gör rätt saker och inte bara saker på rätt sätt.
Och tänker man på det, vad det innebär, så klart att det, man kan ju, och jag tror att vi som jobbar inom vård och omsorg, vi är präglade av vår kultur och tradition och vi har mycket att göra, det är ambitiösa medarbetare och det är lätt att fortsätta göra saker på rätt sätt men ändå inte göra rätt saker. Och då blir det här samarbetet viktigt för oss för att vi ska veta att vi på bästa sätt tillgodoser invånarnas förändrade behov. Och att vi arbetar utifrån den här evidensbaserade praktiska kunskapen. För att vi har ett ansvar, våra myndigheter följer upp oss och våra invånare följer upp oss på att vi har en god kvalitet i vår verksamhet. Men jag tänker också att den här satsningen med det här samarbetet, att verkligen kunna erbjuda den legitimerade personalen kompetensutveckling som de efterfrågar, det är ju också en fråga om attraktivitet. Att vara en attraktiv arbetsgivare där man kan göra karriär på olika sätt och man kan utveckla sig och vidareutveckla sig. Och då tror jag på det här att både de korta kurserna och på mer avancerad nivå men också på en doktorandtjänst där man känner och där förhoppningsvis också då vi kan utveckla verksamheten och få forskningen att vara närmare den kliniska verksamheten. Mm. Så att det här känns jättespännande och jätteviktigt. Mm. Stort tack alla tre. Jag har mitt anteckningsblock fullt av frågor här på det här fantastiska initiativet som ni gör tillsammans. Fantastiskt att lyssna på er, att ni så pedagogiskt förklarar också för oss som inte arbetar med de här frågorna så att vi hänger med. Jag blir väldigt intresserad av en fråga som Susanne, som du inledde med att säga, och det är ju de här stimulansmedlen. Vi har en äldre befolkning med ett ökat behov och du nämner då 20 miljarder 96 till 2016. Vad tar resultaten vägen? Jag tänker det måste ha pågått otroligt många projekt under de här åren. Ja, det är väldigt svårt att fånga. Det är klart att det finns säkert en hel del rapporter som finns hos olika FoU-enheter eller på avdelningar hos regioner och kommunledningar. Men som troligtvis står och dammar rätt så mycket i en hylla, om man ska vara ärlig. Jag själv var doktorand under perioden 1992-97. Och då arbetade jag, när jag inte jobbade med min egen forskning, så arbetade jag på något som heter utvecklingsavdelningen i dåvarande landstinget Kristianstad. Och då hade jag ansvar för att försöka bidra till att de här projekten åtminstone skulle kunna utvärderas. Och då arbetade jag med någonting som kallades metodstöd. Så jag träffade mycket personal ute i verksamheter och hjälpte dem att styra upp när de hade fått pengarna från regeringen så att vi skulle kunna utvärdera. Och det slutade faktiskt i ett antal vetenskapliga artiklar. Så där är några projekt som blev vetenskapligt utvärderingsbara. Men där är också en av mina första doktorander, Carita Nygren, som disputerade på en avhandling med att försöka följa en av satsningarna som heter Äldre Rehab 300. Och då var det i de kommuner som då ingick i Kristianstad län. Och där kom jag särskilt ihåg ett resultat. Och det var att när vi följde detta över tid och så ställde vi då frågor till personal ute på ett antal äldreboenden. Och det var ett sånt där uttalande när vi försökte ställa frågor om det här projektet. Vilket projekt? Så då hade det inte nått ända ut. Ledningen tyckte det var jätteviktigt och politikerna tyckte det var jätteviktigt. Men personalen och patienterna eller vårdtagarna, de hade inte märkt någon skillnad. Så det finns en kommunikativ utmaning där också, tänker jag. Det ena är en kommunikativ utmaning, men det andra är att verkligen få med personerna där ute på riktigt. Så det här på riktigt är ett viktigt uttryck. Ja. Så att det inte enbart blir att ledningen tycker att det här är strategiskt och framåtsyftande och så. Det måste ju göra skillnad. Annika, ville du lägga till någonting? Ja, nej, men jag har ju också liksom följt det här och varit en del av de här olika projekten som har varit. Och jag menar, det man kan säga att det är ju mycket fint arbete som har gjorts. Mm. Så många stolta medarbetare. Men just det här att det har haft en början och slut och sen har man fortsatt så som man gjort tidigare. Och det är ju det som är risken med de här tidsbegränsande statsbidragen. När man inte har liksom en långsiktig krav på en förändring utan att man jobbar med det. Så att... Ja, det finns mycket att prata om när det gäller de här. Ja. Men det har ju inte varit brist på engagerade medarbetare som har jobbat med de här olika projekten. Men
inte kanske något så mycket förändring som man skulle önska. Men om man ska lyfta fram någonting så är det ju sådana här saker som olika typer av ambulerande hälso- och sjukvårdsteam som gör hembesök och levererar vård i hemmet och så. Det är ju idag en ganska vanlig verksamhet över landet och det startade, det fick i varje fall mycket, vad ska vi säga, drivkraft och hjälp framåt att det gjordes en hel del sådana projekt för att pröva de modellerna. Så det kan man nog tillskriva några av de här stimulansbidragen faktiskt. Ja, fantastiskt. Mm. Så det är inte så att de har försvunnit ut i tomma intet. Nej, men man kan ju aldrig säga utifrån någon slags evidens att det var just det som gjorde att just detta hände. Det är ju det som fattas överhuvudtaget i det här sammanhanget. Mm. Jag förstår. Tack för era svar. Och jag tittar ut mot publiken här och ser om det finns någon fråga här i rummet eller via Zoom. Men det har kommit in en fråga här så jag lämnar över till Cecilia Nygren. Det finns inga frågor, men det är någon som har räckt upp handen. Men det funkar inte att säga sin fråga, utan man måste ställa den skriftligt i Q&A. Bara så att ni vet det. Så har ni en fråga så skriv dem inne i Zoom. Utmärkt. Då hoppas vi på återkoppling där helt enkelt. Och jag tänkte fråga en annan sak. För om jag förstår det hela rätt så har ni i det här projektet jobbat främst med legitimerad personal. Finns det någon tanke där om att utvidga projektet så att det även omfattar fler? Det är, när man är forskare och jobbar med den här typen av satsningar så är det ju alltid väldigt viktigt att man fokuserar sina frågeställningar och sitt syfte. Och då har vi valt, precis som jag beskrev här, att fokusera på den legitimerade hälso- och sjukvårdspersonalen. De är en liten andel av den totala verksamheten, de totala antalet anställda i svensk kommunal äldreomsorg. Och de bedriver då verksamhet enligt hälso- och sjukvårdslagen, medan stora delar av det som görs inom äldreomsorgen istället styrs av socialtjänstlagen. Och de tenderar lite grann att liksom försvinna i den här stora mängden. Och vi märker ju också nu, vi ser det ju på resultaten i dialogmötena som än så länge inte är analyserade men arbetet pågår. Att man är lite vilsen i det där, att var kan just jag få min kompetensutveckling? Och sen gör ju då staten, på tal om stimulansbidrag, så satsas det idag väldigt mycket medel på andra yrkesgrupper. Och det där kan Annika utveckla mer. Nej, men det är sant. Alltså, det har ju inte varit brist på satsningar när det gäller till exempel undersköterskor. Och det finns idag äldreomsorgslyftet där man just lyfter den gruppen och säkert liksom kompetensutveckling på baspersonalen. Men jag tycker att både de här, även om inte de analyserade, så det jag får ta del av de här workshopparna man har haft med medarbetarna, så visar det ju att vi som arbetsgivare inte har satsat tillräckligt på kompetensutveckling på vår legitimerade personal. Så är det ju. Mm. För att de ska vara trygga vad det som ingår i deras uppdrag och förståeliga. Ja, det finns mycket vi kan jobba med där. Så att jag tror att det är klokt att också göra en satsning på den legitimerade personalen och att det är viktigt. Och jag tänker att även om nu fokuserar vi på den legitimerade personalen, men det är ju också viktigt att, och det kommer också fram i dialogmötena, att titta på hela teamet. För den legitimerade personalen finns ju i en kontext, så att undersköterskorna är väldigt viktiga och cheferna är viktiga också. Men vi lägger krutet på den legitimerade personalen. Jag förstår det. Ja, och så tänker jag att indirekt är det ju så att den legitimerade personalen förväntar jag ju mig ta ett stort ansvar för att handleda och utbilda undersköterskorna. Mm. Och har vi en hög kompetens hos våra legitimerade så får ju också den delegerade arbetsuppgiften en större kvalitet. Så att på det viset ska jag inte säga att det är bara en satsning på den legitimerade personalen. Det kommer att komma undersköterskorna till del också, tror jag. Mm. Tack så mycket. Och jag tittar på Cecilia Nygren här. Mm. Mm. Absolut, nu har vi fått in lite frågor. Jag vet att Magnus har en fråga här i salen också. Vi kan ju ta en av frågorna som kom in precis efter jag hade sagt något innan. Och det är en person som undrar om det finns representanter för pensionärsföreningarna i den här samverkan. Ja, det gör det. I samverkansgruppen så har vi representanten både från SPF och PRO som är väldigt aktiva och bidrar med synpunkter. Mm. Ja. Till hur vi går vidare. Så att det finns det. Tydligt och klart svar där. Ja. Mm. Cecilia, jag tittar på dig. Jag vet att du har kommit in fler. Ja, precis. Då ska vi se. Borde inte Skånes kommuner eller kommunernas samverkansförbund vara en viktig kanal för att nå ut med kunskaper om genomförda projekt? Kanske sker det redan? Ja, den kan jag också ta lite.
Det sker. De gör ju ett jättearbete, Skånes kommuner. Vi har också med Skånes kommuner som i vår samverkansgrupp. Nu satsar vi specifikt här för att avgränsa oss, men det är en viktig aktör att ha med. Och vi begränsar oss ju inte bara till Helsingborg stad heller, utan man får ju titta på forskning och titta på den här frågan i ett nationellt perspektiv. Så att vi är glada att ha med Skånes kommuner i vår samverkansgrupp också. Ja, sen tänker jag att det finns ju också en väldigt tydlig samverkansstruktur via vård- och omsorgskoll i Skåne, där jag också råkar vara regional ordförande, men där man fokuserar på undersköterskeutbildningar och vidareutbildningar för undersköterskor och sånt här. Och här behöver man kroka arm också, för det här hänger ihop. Kompetensförsörjningsfrågan är en jätteviktig strategisk fråga för oss, så att vi har inget intresse, tänker jag, att jobba i vår egen lilla ö här med vårt samarbete, utan det är klart att det vi gör ska ju kunna utveckla hela vård- och omsorgssektorn på något vis, tänker jag. Utmärkt. Jag ska bara säga, om det låter lite speciellt i ljudet här i lokalen, så är det för att vi har ganska starka stormbyar här på sundet utanför lokalen, så ni vet vad det är för någonting. Och jag lämnar ordet till publiken här, där vi har en fråga. Ja, jag tänkte bara lite perspektiv på, nu har ju äldrefrågorna blixtbelyst här under pandemin, och det har varit väldigt mycket diskussioner kring hur man ska utveckla det här framåt. Och så här. Jag tänker, ni som har lite perspektiv bakåt också, har det funnits, för det kan ju vara så att när någonting kommer upp till debatt eller diskussion så vill väldigt många satsa, men sen så glöms det där bort lite grann. Finns det en risk för det här också, eller är det liksom en, hur ser det liksom framtiden ut, så att säga, i den här frågan, om jag uttrycker mig så? Ja, om jag ska börja där så kan jag säga att jag utbildade mig till arbetsterapeut och började jobba 1980. Och sen jobbade jag i 15 år ungefär innan jag gick över till forskarbanan helt. Och där upplevde jag ju under den perioden det som kallades ädelreformen 1992, när man gjorde en jättestor förändring när det gäller huvudmannaskapet för äldreomsorgen. Och vi som har funnits, och sen har jag då arbetat med forskning inom området sedan dess. Och vi som befinner oss i den här sektorn, det är ju ingen som är förvånad över det som hände i pandemin. De här problemen eller utmaningarna inom äldreomsorgen, de har ju funnits där under lång tid, och pandemin är kanske det tillfället hittills som har hänt som skapade mest blixtbelysning. Men det är inte så att pandemin var orsaken. Den kom att ställa så stora krav på en verksamhet som verkligen har stort behov av utveckling. Sen har ju även då myndigheterna sett det, för satsar man 20 miljarder så har man ju sett att här behöver det göras någonting. Men på något sätt så har det inte lyckats särskilt väl. Sen huruvida detta kommer nu att falla tillbaka eller vad som kommer att hända, det får vi väl se. Det finns ju redan de som kraxar negativt där, att ja, nu är väl det poppis över och nu går det snart tillbaka som business as usual. Men det hade vi ju tänkt att vi skulle bidra till att det inte ska hända, utan att bibehålla blixtbelysningen på det här. Och även forskningsmässigt så satsas det ju mycket pengar från staten, och det är många unga forskare som är engagerade i fältet. Jag koordinerar den nationella forskarskolan om åldrande och hälsa, där 90 doktorander ägnar sig åt forskning om åldrande och hälsa, från Skåne i söder till längst upp i Norrland. Och vi hade en konferens igår i Lund online förvisso, så den var väl i hela landet, eller åtminstone i cyberspace, där doktoranderna presenterade fantastiskt intressanta resultat. Och där är säkert 75% av de avhandlingarna som håller på att växa fram är av allra högsta relevans för svensk äldreomsorg. Vi ser fram emot att ta del av dem, vill jag säga här. Och vi flikar in ytterligare en fråga här från Cecilia Nygren, tror jag, från publiken. Ja, men precis. Nu pratar ni om, det är ju Helsingborgs stad som är här, vi är i Helsingborg. Och då finns det en fråga, är det möjligt att initiera kontakt med fler kommuner om intresse och möjlighet finns? Ja, vad säger du, Annika? Behöver man kanske utveckla frågan? För jag menar, det är klart att det här, om jag säger att kompetensförsörjningsfrågan är en strategiskt avgörande fråga för oss som ansvarar för vård- och omsorgsverksamhet i Skåne och i Sverige, så klart att vi måste göra detta tillsammans på ett klokt sätt. Och det som jag tänker här med vårt samarbete här, så har ju inte det någon grund utifrån det kommunala perspektivet i något statsbidrag som gör att, utan det här är ju för att vi ser att vi medvetet ser att vi behöver göra en satsning. Och jag tror att mina kollegor i hela Sverige ser att man behöver det. Så att det är väl sprida det här hur man kan göra saker tillsammans.
Ja, och jag tänker att det pågår ju mycket bra initiativ i många kommuner i Sverige redan idag. Så att det här är ju ytterligare ett att vi försöker liksom hitta vägar och samverkan. Absolut. Så att det är klart att vi vill att det ska sprida sig och att fler kommuner, att vi delar med oss. Och att det också koordineras nationellt så att standarden i äldreomsorgen liksom höjs på en nationell nivå. Jo, jag vill bara understryka det och återigen säga det jag sa innan. Som forskare så behöver vi alltid fokusera. Det liksom ingår i vår grundläggande hållning till hur vi kan bedriva projekt som är framgångsrika. Och det är ingen slump att vi valde Helsingborgs stad, för vi hade ju redan ett etablerat samarbete. Helsingborg, om jag har rätt för mig, är Sveriges 8:e största kommun. Jag tror man behöver ha lite muskler inom en kommun för att kunna jobba med de här frågorna. Men vi vill också ha resultat. Vi vill också göra erfarenheter innan vi aktivt går ut och säger att det här förtjänar att spridas i ytterligare kommuner. Vi vill inte smeta ut det för mycket i detta läget, utan först se var vi står här och sen kunna gå vidare. Mm. Tack så mycket. Och då har jag ju automatiskt en given följdfråga på detta från vår publik. Och det är, kommer det att kräva samverkan över kommungränserna för att klara kompetensförsörjning och för att möta framtidens utmaningar? Om jag ska svara på det så skulle jag säga att ja, mellan kommuner och mellan regioner så behöver vi det. Att ska vi vara attraktiva och klara utmaningarna med kompetensförsörjning så tror jag att vi måste tillsammans med den legitimerade personalen fundera på hur anställningar ska se ut, hur man ska arbeta och att man med tanke på den goda nära vård och att mycket mer avancerad vård flyttar ut i patienten eller invånarens hem så behöver vi också klokt kroka arm där för att kunna ge den vård och omsorg som invånarna behöver. Sen handlar det väl också om storleken. Som jag sa, ni är Sveriges 8:e största kommun, men är man en väldigt liten kommun så har man ju inte samma omfattning i sin budget och i sin verksamhet. Och ska man då kunna anställa forskare, förenade anställningar, någon som ska arbeta ute i praktiken tillsammans med personalen, så kanske små kommuner behöver gå samman om en sån resurs. Mm. Och det är ju ett sätt att göra det rent konkret. Yes, då har vi en fråga till och den är om en annan sak eller lite annat tema här. Och då är det ju så här att legitimerad personal är numera också hälso- och sjukvårdskuratorer. Hur integreras dessa i kompetensutvecklingen och finns dessa i någon större utsträckning inom kommunal äldreomsorg, till exempel som äldrekuratorer? Har ni någon sån, Annika? Nej, vi har inte någon äldre kurator i vår kommun och det kanske vi skulle behöva. Det vet jag inte. Alltså, det är ju det här att verkligen tänka på med de resurser man har, vilka prioriteringar man ska göra. Och det är möjligt att sådana här initiativ som vi har nu, att det också visar på vi har ett viktigt arbete att göra och det tror jag många kommuner delar med oss, att verkligen fundera på hur vi ska tänka kring kompetensförsörjning och utifrån de ökade förväntningarna och att mer vård flyttar ut i kommunerna, vilken kompetens vi också behöver. Men idag har vi inte det. Men det är väl också så att det är en så ny utbildning, så jag vet ärligt talat inte om några är utexaminerade, möjligen någon första kull, så det där kommer ju ta tid. Och jag är inte riktigt uppdaterad med utbildningsutbudet här på Helsingborgs, på Campus Helsingborg, men om jag inte är fel underrättad så bedrivs den utbildningen här. Det är någon här i... Vi har den här. Alltså? Vi har den här. Ja, det är någon i publiken här också som bekräftar det. Men de måste ju först som sagt kunna hinna komma några. Och vi har också samarbete med Socialhögskolan i Lund som ansvarar för den utbildningen inom ramen för CASE, så att vi har nära kontakter till forskare och lärare inom det området. Och jag tänker på den avancerade kursen som vi kommer ge hösten 22 här på campus, också digitalt. Där är ju all legitimerad personal välkomna att söka, så även psykologer, audionomer, dietister och logopeder. Mm. Jag skulle bara lägga till här att den här hälso- och sjukvårdskuratorutbildningen som bedrivs här på Campus Helsingborg, jag tror att första kullen tar examen nästa höst. Mm. Vi tar in ungefär 20 stycken per år. Det är ju fantastiskt att ha den här hos oss. Cecilia, du har ytterligare en fråga där. Yes, då har vi en fråga direkt till Annika. Har det varit svårt att få stöd och gehör hos politikerna för det här arbetet? Nej, alltså Helsingborg vill man framåt. Alltså det är verkligen en kommun som är proaktiva och vill göra satsningar som är modiga. Så att den här typen av samarbete applåderar man bara och tycker att man välkomnar. Så att det behöver man inte alls känna någon oro för. Vilket fint svar. Ja. Mm.
Jag tittar ut bland publiken här nu och det ser ut som att vi inte har några fler frågor just nu. Cecilia, jag ser på dig och det ser lugnt ut där också. Och då tänker jag att vi kommer avrunda så smått, men att vi kanske ska nämna namnet på den här kursen ifall ni som tittar just nu är intresserade av att söka den. Har vi ett namn? Ja, det gud. Ja, nu står det still i huvudet. Eller vad? Ja, men det man kan säga så här. Ja. Den heter gerontologi och geriatrik heter den. Ja. Men det, något litet tillägg om äldreomsorgen någonting. Men gerontologi och geriatrik inom äldreomsorgen heter kursen. Och, men det är också mycket fokus på evidensbaserat, alltså hur man jobbar evidensbaserat och med en fördjupning både geriatrik och gerontologi. Och den drar alltså igång nästa höst om jag förstår det hela rätt. Och ni kan också söka den då som intresserade från och med den 15 mars bör det i så fall vara. Stort tack för att ni var här idag. Känner ni att ni har någonting att tillägga eller känns det som vi har landat i det vi hade tänkt? Jag tänkte bara skulle koppla till temat för framtidsveckan som är genombrott. Och då siktar vi på att göra ett genombrott här när det gäller samverkan mellan akademin och kommunal äldreomsorg. Så det kommer vi att lyckas med. Ja, absolut. Fantastiskt. Och med de orden så tackar vi för oss här på Campus Helsingborg. Och jag vill också slå ett slag för ett fantastiskt forum som sker nästa sommar. Nu är vi ute i väldigt god tid, men då arrangerar vi Our Future City under den stora stadsmässan H22 som Helsingborgs stad arrangerar här. När ni har ytterligare möjlighet att träffa forskare och ta del av aktuell forskning. Vi brukar presentera det som ett forskningspräglat mini-Almedalen 7-10 juni sommaren 2022. Lägg gärna de datumen på minnen och då vill du lägga till någonting. Ja, men absolut. Ja. Men vad roligt. Det skulle jag ju såklart själv gjort och liksom påminna om vårt City Expo. Och vi kommer att arrangera på vård- och omsorgsförvaltningen en vård- och omsorgsvecka mellan den 13 och 19 juni. Där jag hoppas också att här ska, alltså vårt samarbete ska synas under den vård- och omsorgsveckan. Både det här samarbetet och så vill jag också lyfta Demensvänligt Helsingborg. Som är ett väldigt fint initiativ Absolut. Som drivs inom den utforskande staden. Fantastiskt. Vilken sommar vi har att se fram emot, kan man säga. Verkligen. Ja. Stort tack alla ni som tittade och följde oss och stort tack till er. Tack. Tack så mycket.